Som jag tror att jag nämnde så fordras det insulin hela tiden för att socker ska tas upp i cellerna och maskiniet ska fungera. Ja, det är det som vi brukar kalla basinsulin. Ungefär hälften av det insulin som vi behöver, det behöver vi egentligen oavsett om vi äter eller inte för att hela tiden socker ska kunna tas upp och maskiniet ska gå. Basinsulin kallar vi det. Och det ger vi numera i allmänhet på lite olika sätt. Till att börja med så är det ofta så att vi ger ett sorts preparat morgon och kväll som kan heta exempelvis Insulatard eller Humulin eller någonting annat. Men den sortens insulin som man ger morgon och kväll, det kanske räcker över vartannat så här så det blir en någorlunda jämn nivå. Om inte det fungerar riktigt bra så byter vi ibland till någon annan sort. Det finns numera lite förändrade insuliner som är långverkande. En del är ännu mer långverkande och sveper nästan över hela dygnet. Som vi i Sverige just nu talar om insulinsorter som heter Levemir och Lantus och så vidare. Det får du lära dig mer om. Det växlar med åren lite grann vad de heter. Men det finns alltså insulinsorter som används som bas. Sen finns det faktiskt, det kommer du att få lära dig om, en del använder insulinpump. Det är någon sorts liten apparat som man kan då via en slang under skinnet ha en kontinuerlig tillförsel av insulin och reglera. Och då kan man låta det gå hela tiden. Det är ett annat sätt att ge basinsulin. Långverkande. Vi kan väl säga som så att i allmänhet är den här dosen relativt konstant och ändras inte så från dag till dag. Den kan behöva ändras i vissa situationer. Exempelvis, vi kommer nog in på det senare, vid infektioner då går det åt mer insulin därför då är kroppen i någon sorts situation där det är strid och det går åt mer energi och då får man höja hela nivån inklusive basinsulinet kanske. Och vissa perioder när man är kanske väldigt, väldigt fysiskt aktiv då kanske man minskar koncentration eller den helt och hållet lite grann när man blir mer känslig för insulin och därför kanske man exempelvis under sommaren är det en del som får sänka lite på nivån. Men annars är det så att den här följer man ungefär konstant och sen ökar ju doserna successivt för man växer. Så det går ju åt lite, om det går åt en viss mängd insulin per kilo kroppsvikt så kommer man ju hela tiden att få höja dosen allt eftersom man blir tyngre och tyngre och fram till man kommer till puberteten. Då blir puberteten, det vet du vad det är, en förändring i kroppen när man håller på att bli man eller kvinna. Då blir det en dramatisk ökning av insulinbehovet inklusive basinsulinet under den perioden. Och sen går det ner igen när man blir fullvuxen.